6 sekundmeter i ryggen. Det är ju jättemycket. Vi ska snart få se 300 meter häck här. Vi ser startlistan och de har ju den här bortre långsidan med all vind emot sig och det kommer bli svårt att hålla stegen. Ja, för det handlar ju verkligen om att komma rätt till häckarna med rätt antal steg och springa med en rytm. Och undrar jag hur det ska gå för en sån kille som Daniel Almgren som startar här. Som gör en väldigt spännande start. Sverige har ju chansat ibland på 400 meter häck. I fjol sprang Niklas Wiberg till exempel och gjorde det på ett väldigt förtjänstfullt sätt. Så att, och Almgren har varit med förr och sprungit häcken om det ett par år sedan. Vi presenterar dem en och en. Gustav Klingstedt ifrån Finland, en debutant, 53-34 i hans årsbästa. Almgren har alltså inte sprungit på två år, men han har ett personrekord på 52-67 och vi vet att han är som slätlöpare mycket, mycket bättre nu än han var då. Heikkilä är loppets favorit, har det klart bästa årsbästa, 50-07. Thomas Nikitin vann för två år sedan, är snabbast i Sverige i år med 51-42. Passanen Finland, över 53 i år, och Niklas Larsson, Sverige tvåa i år med 51-65. På papperet så ska Jussi Heikkilä från Finland vinna det här och sen ska det komma tre svenskar. Om vi tror att Almgren kan springa i nivå med sitt personbästa. Finländaren Heikkilä, trea inifrån, som är den enda i fältet som till och med varit under 50 sekunder, men det var inte den här säsongen. Sätt! Och Daniel Almgren, innerst av svenskarna, det är ju en av de tio kampare som gjorde det så bra för Sverige i VM. Och Heikkilä, han startar som den favorit han är i loppet. Han har en solklar ledning där på bortre långsidan i motvinden. Där de tre svenskarna kommer sen och ligger ganska jämnt. Nikitin och Larsson lite grann före Almgren. Men Heikkilä har en mycket, mycket stor ledning. Än så länge så håller svenskarna andra, tredje och fjärde plats med Niklas Larsson just nu främst av dem. Men de hotas av Passanen. Almgren framförallt hotas av Passanen. Men svenskarna blir tvåa, trea och fyra och därmed en poängmässig svensk övervikt 12-10. Helt enligt tipsen på 400. Det var ett väldigt bra lopp han gjorde, finländaren Jussi Heikkilä, måste jag säga. Ja, det var väldigt, väldigt bra. Inte bara väldigt, utan väldigt, väldigt, väldigt bra var. 50-49, det är inte alls långt ifrån hans årsbästa som ligger på 50-07. Och en finländare ramlar på upploppet. Klingstedt går i nionde häcken. Men han tar sig väl i mål och säkrar en poäng åt Finland. 10 för Finland, 12 för Sverige. Det betyder en poängs ledning för Finland efter den första grenen idag. Det är 102 för Finland, 101 för Sverige.